Eva, Mary, jag döper den i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Livets Gud, uppfyll Estelle med din heliga Ande och hjälp henne att dag för dag leva i sitt ord. Den som tar emot ett sådant barn i mitt namn, säger Jesus, han, hon, tar emot mig.